Uppgift nummer 1, 4 eller 6. Sannolikheten för vinst i ett lotteri är 0,04. Alltså sannolikheten att 0,04. Nej. Vinst menade jag först. Är 0,04. Det vill säga det är också samma sak att skriva 4 av 100 delar. Och det är exakt samma att skriva. Om vi dividerar det med 4 båda täljaren nämnaren, det blir 1 av 25. Då säger så här, Sara säger genomsnitt vinner man en gång av 25. Och det är det sant då. Köper man 25 stycken lotteri, då vinner man ungefär en gång. Köper man 100 så vinner man 4 gånger. Det där betyder det. Så svaret är, säga, Sara säger sant.